köpa, idag tänkte jag visa er hur jag köper mina lumband. Och för ett år sedan så la jag ut en video där som hette typ följ med mig och köp mina looms eller någonting sånt heter den tror jag. Jag kan länka den i beskrivningen med. Och då så åkte jag in till stan för att köpa mina looms på Panduro. Men jag köper inte mina looms där längre utan nu köper jag dem hos Rainbow Loom Sverige. För de har så mycket mer. Alltså det är mer än dubbelt så mycket där. Och massa olika färger. Och de har helum, de kommer få in lumilums, eller vad nu det heter. Det är, när man, ni vet när man bara gör med kroken och sånt där. De kommer få in en speciell krok för det. Och lite, jag tror det är beskrivning och sånt med då. Det kommer de få in och det kommer de få in ganska snart. Och de gummibanden de har, det är ju Rainbow Loom gummiband, det är originalgummibanden. Och det är liksom de gummibanden som jag tycker är bäst. För det är bara de jag använder. För att jag har provat andra. Men jag tycker inte de är bra. Utan jag vill bara ha originalet. Så idag ska ni i alla fall få se hur jag köper mina lumband. Så vi börjar väl. Då börjar jag med att jag går hit till min låda. I den här lådan så har jag mina lumband. Och här har jag också en bok. Den är från Pinterest. Men i den här boken så har jag klistrat in, om ni kan se, där. Här är alla färger som Rainbow Loom Sverige har då. Och så varje gång som jag får en på, för att hålla koll på vilka färger jag har och inte har, så har jag den här boken. För då kan jag bara kolla här bara. Som vi ser här på de här glitterrosa. Jag ska se så ni ser. Så är här ett kryss. Jag vet inte om ni ser krysset. Men där är krysset. Eller är det ett kryss? Det betyder att i den här lådan jag visade. Där ska vara en halv påse. Sen vid de här glittervita. Är här ingenting. Vid glitterguld. Där är ett kryss. Det betyder att jag har en halv påse som de här. För varje halv påse är det ett kryss. Bara för att det får precis plats en halv påse i de här lådorna. Så då börjar vi med att öppna alla lådor. Och så tittar jag här i första. Ja, den sitter fast. Titta här i första, om man behöver fyllas på. Och det är Alfredo, men där behövs inte fyllas på någonting. Titta här i nästa. Här är en låda som är tom i den här. Men det är bara för att där är inte någon färg alls i den just nu. Och sen är de andra, de här är ju rätt tomma, om ni ser. Så då kollar jag i boken. Om jag har de färgerna i lådan. Men jag har för mig att de har jag inte. Nu ska jag bara hitta. Och här är de då. Och där är inget kryss alls. Så den färgen har jag inte. Så den behöver jag ju. Och sen tar jag in nästa. Och här. Ser ni? Den är också rätt tom. Så då kollar jag i min bok. Och det är jelligul, jelligrön och jellilila. Och då tittar vi här. Och ja, här är då jelligul. Och där är inte något kryss alls. Här är jelligrön och där är inte heller något kryss. Och där är jellilila och där är inte heller något kryss. Så, nej. Jag hade inte de färgerna heller. Så liksom går jag igenom och tittar. Här behövs det ju fyllas på med lila. Så då tittar jag om jag har någon lila. Och det är det här.
här är ju massa kryss på de här lila. Och då så kan man räkna. Så två kryss är ju en påse. Så jag har ju tre påsar kvar. Men då tar jag en påse. Jag hittar en. Här är en påse. Och så häller jag över. Nu hälften av de lila. Här i. Så att den blir full. Så jag vet. Och sen brukar jag ta ett gummiband och sätta så här runt påsen för att den inte ska gå upp. Och så lägger jag ner den igen. Och nu är denna full. Då stänger jag lådarna. Och sätter ner den. Och sen behöver jag suddi. Och så går jag hit igen till min bok. Och hittar de lila igen. Och här är ju de lila kryssen. Så nu ska jag sudda ut ett. För att nu har jag tagit en halv påse och hällit i. Ni ser det? Så nu har jag bara fem kryss. Och så fortsätter jag nu så här. Så, nu när jag har då tittat vilka gummiband jag har och vilka jag behöver, så tar jag med min bok. För nu så har vi ju suddat ut och sånt. Och nu kommer jag gå över till datorn. Så nu kommer ni få filmen på datorn. Men när jag gör det här så tittar jag samtidigt i min bok. Så jag ska försöka se om jag kan förklara detta på ett bra sätt. Men vi går över till datorn. Då börjar vi med att gå in på internet. Och så letar vi rätt på Rainbow Loom Sverige. Och det kommer ju direkt. Så här är det nu. Nu är vi inne på Rainbow Loom Sverige. Och som ni ser så har de rätt mycket här. Den här, det är så man kan sätta ihop sig, alltså två stycken plattor. Och här är en helom. Och här är bara det här startpaketet så att man får en platta och en krok och lite gummiband om man nu vill börja. Sen så går man vidare. Så ser vi här. Här har vi ju glittergrå. Så får vi titta i boken. Och jag hade ju inga. Så det kan vi behöva. Då klickar man på den färgen. Vi lägger den i kundvagnen. Så att vi vill köpa den. Men vi lägger bara en och så fixar jag det sen hur mycket av varje jag ska ha för att det kan ta ett tag ibland när jag tänker ut vilken man behöver. Vit behöver vi. Så går vi vidare. Så kommer vi till glitterrosa. Och behövde jag några av dem tror jag. Där tittar vi i boken såklart. Och man får liksom tänka lite, men jag behöver inte dem för jag hade lite och
Jag använder dem inte så mycket. Här är de här glitterguld. Behöver jag det, tror? Alltså, det är typ svårt ibland att veta om man behöver eller inte. Men vi kan ha en i alla fall, tror jag. Så det tar vi. Men för resten jag hade, så det struntar vi. För jag såg sen att jag hade, och alltså, jag använder inte dem jättemycket. De rosa, de har jag. De är gröna, de är jättefina. De använder jag mycket. Så det kan jag behöva någon ny. För de hade tagit slut nu. Så fortsätter vi. Då tar vi lite såna här. De är jättefina. Och de här är också. Alltså, det är ju lite glitter på de här. Så det kan bli jättefint. Jag har aldrig haft de här innan, så det kan vara lite kul. Jaha, kom vi upp här igen. Domma. Ska vi ha? Ja. Och så kollar vi vidare. Så kommer här lite fler. Alltså de är ju, de här Sagoland. Men de, alltså, de kan nog bli häftiga för att det är ju två färger på ett gummiband. Så sådana kan vi ta lite. De här var ju lite coola. Det kollar vi. Ja, men det blev nog bra. Så fortsätter vi. De har jag ju många av. Men här kommer ju blå. Hade jag mycket av dem? Det hade jag inte. Och blå, alltså, det använder man mycket också. Eller, ja, det vet man aldrig. Man kan ha mycket gummiband ibland. De vet jag faktiskt inte. Hade jag många av dem? Och kolla det. Vi tar en påse. Alltså. Och sen så kan man ju, att nästa gång jag beställer så behöver jag kanske inte dem. Så kan man ju kolla lite. Här kommer rosa. Det behöver man. Fast hade jag dem här? Det hade jag inte. Så det tar vi. De hade jag många av. Och lila hade jag inte. Och de är slut. Åh, när jag äntligen behöver. De behöver jag ju nu till Halloween. Det är ju snart Halloween, så då måste man ju tänka lite att man ska ha lite mer Halloweenfärger och sånt. Här gröna med. Det kan också behövas. Och sen nästa gång jag, alltså, varje gång jag beställer, beställer jag liksom de färgerna jag behöver. Och just nu så har ju Rainbowloom Sverige typ haft semester. Och de skulle, deras lag tog slut på Loom Bands. Och så därför så behövde jag ju lite nya nu. Och de här vita, alltså det finns två olika vita. De vita och sen de här andra. Och de andra vita är ju såna här som lyser i mörkret. Så de tar jag hellre. Så här tar vi lite. Jaha, lade oss inte dem till. Så, nej men. Så. Då
favoritisarna här. Fast de hade jag nog lite av. Fast de kommer ju gå åt. Så. Ja, vi tar såna. Gula. Men behövde jag det? Behövde jag, va? Kolla det. Ja, men det behövde jag. Så det tar vi. Jag behövde ju brandgula nu till Halloween. Ja, då får jag ta de här jelly. Jag som vill ha haft såna här med. Så är de också slut. Men de har ju precis fått in alla gummiband nu. Så det är därför som jag gör en rätt stor beställning nu. För att som ni såg så hade jag inte så mycket gummiband kvar. Blåa. Och de var också slut. Gröna. Behövde vi blåa? Det kollar vi. Oj, det har blivit två här. Ja, vi ändrade det hit. För jag beställer, alltså jag trycker alltid så bara en läggs till. Så inte två. Och sen så när man liksom gör. Sen så när man kommer då till varukorgen. Det är där jag fixar. Bara, ja, men behöver jag kanske fem av dem och tre av dem. Och dem behöver jag bara en av. Så det fixar jag liksom sen. Så därför så trycker jag bara en gång nu. För att bara. För först att få ihop liksom. Ja, men det här blir bra. Och sen så tänker jag bara. Ja, men. De här kanske jag behöver lite fler av. Som nu när det är Halloween. Då behöver jag kanske lite mer brandgula än jag behöver typ rosa. Och så här. Lila. Ja, men det behövde jag ju inte. Gråa behöver jag. Det tar vi. Så kollar vi. Då går vi vidare. Vad vi här. De är rätt coola. Fast bruna har jag. Men de är rätt coola. De har jag aldrig heller testat. Så de kan vi ju testa. Svarta bön. De här som lyser mörkret. Det hade jag inte så många av. Så det behöver vi. Här är de här vita som lyser i mörkret. Det behövs. Och de är mycket coolare nu till Halloween. När man gör spöken och sånt. Så lyser spökena i mörkret sen. Så det är rätt kul. Så. De hade jag. De behöver jag inte. De har jag inte så många av. Och de är rätt roliga. De tar vi. De hade jag, de behöver jag inte just nu. De har jag ju så. Men de hade jag inte många av. Och de använder jag en del faktiskt. Så det tar vi. Den kommer vi. De här, det är typ två stycken färger liksom. Både vit och svart. Men det behöver vi inte denna gången. De behöver inte heller den här gången. Ja. Och de här. De behövs nu till Halloween. Alltså de här lyser ju i mörkret med. Så de behövs verkligen nu till Halloween.
De kan bli rätt coola att göra med. Och domma med. Det kommer bli hur coolt som helst. Nu, jag är redo för Halloween snart. De här gummibanden måste man ju ha. De heter ju Halloween. Så det måste man ju ha på Halloween. Såklart. Och sen här nere så här har vi ju krok man kan köpa om man vill. Fingerlooms. Det har jag ju någon video på min kanal. Och där kommer säkert någon mer. Så där använder man ju bara fingrarna och ingen krok. Här har man en låda till sina looms. Det kan vara bra att ha. Här har vi en bok. Lite loomband. Alltså alfa loomband. Till en alfa loom. Men det behöver jag inte just nu. Så det var ju allt. Sen har jag i alla fall tagit och beställt. Eller jag har inte beställt dem än. Men jag har läggit dem i korgen nu. De gummibanden jag vill ha. Så nu går vi dit och kollar. Så. Japp. Klickar vi där. Och nu här. Så nu går jag igenom här nu. För nu är här ju en på varje. Ja, förutom där det var visst var. Men nu går jag igenom här och kollar. Vilka behöver jag mycket av den här gången? Och vilka behöver jag inte lika mycket av? Nu till Halloween behöver man ju mycket med Halloween-färgerna och sånt. Men vi tar två där. Den här. För jag får ju inte handla för mycket heller. Och sen då när man har tagit dem man vill ha. Så kan man kolla här. Så här fyller man då i och sånt här. Hur man vill betala och vad de ska skickas och lite sånt här. Nu har ni fått se hur jag gör när jag köper mina loombands. Och vill ni ha en unboxing sen när Rainbow Loom-paketet kommer på vilka loombands jag köpte. Så får ni gärna klicka på tummen upp. Och får den här videon 50 tummar upp så kommer jag göra en sån video. Men annars så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!